Ebba, han kan nästan plocka upp den där. Och det är 1-0 genom nummer 86, Galbavi. Det är väl nästan självmål, ser det ut som, va? Ja, det såg så ut. Galbavi som försöker skjuta på borta stolpen, tror jag, eller om han söker en passning. Ja, Borg står väl och väntar där på, ja, precis, på bortre, och så är det lite otur där för Karlskrona-spelaren som råkar styra in den. Bra gjort av Karlskrona att klara av. Verkligen. Schagenberg skickar in. Ja, det är så nära att mål. Det måste ha varit otroligt nära. Ja. Byter, men Binner med pucken. Binner, dribbla, skickar in. Mål. Mycket trafik bakom mål. Nej. Men domaren blåser innan. Så spelar i målgården. Ja, den såg inte jag faktiskt. Jag såg att det var mycket folk, men jag tyckte inte att det var någon i målgården. Det ska vi se här. Ja, han står nog där, va? Nej, det är svårt att se härifrån, men... Det är vikten av att ha trafik framför mål, som du sa förut. Ja. Robin släpper väldigt många returer, men lyckas rädda honom. En jätteräddning av Robin. Roslund tog knappt sina ögon. Ja, fint läge igen av Karlskrona. Englund slår med pucken, med klubban i isen, men får inte pucken. Här får han pucken istället. Fint skott av Roslund igen, med Robin rädda. Nu är Nybro verkligen i brygga. Bäckenhag lämnar över. Rutinerat av Salomonsson som går upp och bara ställer sig i vägen. Nybro med pucken. Ler får ett gratis läge. Ler över till Hultsson. Lägger den i mål. Fint gjort av Ler som hittar Hulta på bortre. Ja, den såg man inte komma. Nej, det var mycket Karlskrona de sista fem minuterna där Robin håller kvar Nybro i matchen. Så får Nybro en liten bjudning av Karlskrona. Ja, det är det. Det Ler hittar ju. Ja, väldigt osjälvis av Ler där och lämnar över den till en fristående Kalle Hult som tog nästan lite lång tid på sig innan han lade in pucken. Ja, precis. Hallberg, Schagenberg väl skjuter i mål. 3-0 till Nybro genom Anton Schagenberg, om det inte styrs framför mål där. Ja, det kändes som den tog någon precis innan. Ja, vi ska kolla här på reprisen och se. Det är ju Schagenberg som får pucken där av Palmberg som... Ja, det är Wengdahl som jublar mest. Ja, det är möjligt att den tar Wengdahl som är på väg in framför mål. Ska se om vi... Ja, glad är Wengdahl i alla fall. Ja. 3-0 till Nybro.